sig. Orden är att nedkämpa dem till sista vagn eller erövra deras bas. Verkställ. Håll ögonen på detta område.
låst. De är utslagna. Jag har dem i siktet. Kanonen laddad.
uppmärksamma här. De har hittat oss. Håller målet i sikte. Målet låst. Laddat. Ge eld. Vi erövrar en fiendebas. Målet nedkämpat. Hitta ett nytt.